Inte ens medgjorde. Här har vi bott i 3 månader och dyrkar mat som vi säljer och spiser själv. Ja, och nu är vi äkta vänner. Det är Siv sin stora dröm att driva småbruk. Så det har varit livsviktigt för oss att få till det här för att vi inte ska ramla utanpå igen. Här har jag sådd korn. Mjölet ligger inne här. Ska jag laga vettemjöl? Ska jag fälla det? Mose allt till vettemjöl. Knut, kan du komma hit lite? Jag blir för sliten, kan du ta av lite så går jag in till regga. Hvis det blir för slitsomt så är jag rädd för att Siv kommer till att spräcka. Därför hjälper jag till lite grann. Plocka ägg. Vi har frittgående hönor. Fan, var är de äggen då? Knut! Knut! Var är äggen hen? Knut! Var är äggen då? Siv blir alltid stressad när hon inte finner några ägg, så jag alltid snå köper ägg på lur. Så där då. Fan, det är 12 ägg, Knut. Stempel på dem då. Vad fina hönor vi har. Se här. Äggkartong. Ganska otroligt att det har lagt 12 ägg på rad. Ja, det är fan med fina hönor. Ja, nu ska jag så majs då. Till selvplock. Till popcorn och unikorn. Det blir bra. Nu ska jag ut och mjölka kua. Nu ska jag laga så vi får laga något ost och smör. Så vi får sålt det. Kom då kua. Kom då. Kom då kua. Kom då kua. Kom då ska vi mjölka. Kom. Kom då kua. Kom ska vi mjölka. Fan Knut, vi har inte någon kemi. Så jag tror du måste ta över. Ja, jag får det. Nej, sticker ifrån mig jo. Kom då. Fans kuer. Nu blir Siv förnöjd för nu blir det mjölk här. Det här då, Knut. Guldrötterna har kommit. Ja, det var bra. Igår var det inte noe. Som det ska göras ett färdig bunta. Knut kan ingenting om andra kanstager. Det är Siv som är flink här. Vad skulle gjort utan mig, Knut? Det är dyrt att driva gård och vi har en del utgifter, så då måste jag göra det på Oslo-måten. Det är lite stille här nu, men snart är klockan 5 och då är det rush. Nu är det rush. Nå er det så over. Nå plukker jeg jordbær. Nå har kommet jordbær i løpet av natta. Det er så lett å drive gård. Jeg skjønner ikke hva de bøndene syter og klager over. Det som er så fint her, det er at det er flere bruk som drives av gamle venner fra Oslo. Hei, Siv og Knut. Hei, Nini. Hei, Sam. Vet du hva som kommer på jorda i natt? Nei. Vis dem her, Alf Inge. Det kom kokosananas opp av jorda. Dæven, det må vi også. Dette er livet. Spise tingene og dyrke selv. Jeg kunne tenke meg å prøve å dyrke kiwi også, ja. Kiwi og ananas tror jeg det er bra. Hva faen er det gøy på landet? Ja, vi mangler bare et skudd til kaffen, da.